Sätt dig eller lägg dig ner. Andas med djupa, långsamma andetag. Andas in genom näsan och låt utandningen vara en passiv rörelse. Vi ska nu göra en meditation för att frigöra all negativ energi tillsammans. För att hela vår moder jord, vår Gaia. Att frigöra och släppa vår egen negativa, stressade energi. Som inte är av det högsta vita kärleken. Kära ärking Mikael, jag ber dig sätta vårt ego åt sidan. Jag ber dig koppla upp våra hjärtan mot den gudomliga sanningen. Och jag ber om det starkaste, renaste, andliga beskyddet för oss alla ljusarbetare. Jag ber att få åkalla dig, kära Jesus, Jungfru Maria och Maria Magdalena. Jag ber att få åkalla dig, Gabriel, ärkeängeln Mikael, Rafael, Sandelfon, Metatron, Azrael. Jag ber att få aktivera den renaste och starkaste distansreiken till alla deltagare som lyssnar på detta. Jag ber att få aktivera den renaste och starkaste distansreiken med Planetary Gate 22 Energy till jorden, alla dess invånare och alla som lyssnar på detta. Känn hur energin flödar. All negativ energi dras nu upp. Upp. Så långt det bara går. Upp mot kronchakrat. Upp genom universum. Där Sirius väntar. Och suger in nu allting i denna evighetssymbol. Sirius städar upp all negativ energi. Från städer, från landsbygd, avgaser, känslor, tankar och ord. För att rena vår jord. Känn hur energin som inte är av Guds ljus nu lämnar dig och du behåller bara kärlek. Vi behåller bara kärlek inom oss. Lägg märke till hur ett vitt, vackert ljus kommer nu från universum ner till våra kronchakran. Med rent vitt Kristusljus. Som går ner i vårt kronchakra, ner i våra hjärtan. Det här vita, helande, renande ljuset sprider sig som en rening i vårt hjärta. Det vita, helande Kristusljuset strålar ut genom allas hjärtan i denna distanscirkel. Vi tar alla del utav varandras rena ljus, för vi är alla en enhet. En enhet av ljus och villkorslös kärlek. Det här vita helande ljuset börjar nu att stråla ut från våra hjärtan, ut mot omgivningen, ut i evigheten. Tillsammans med änglarna så åkallar jag nu regnbågens ljus. Och tänk dig nu hur regnbågens ljus kommer ner från universum, ner till jorden, omsluter jorden, ner i våra kronchakran och fyller oss med ren villkorslös kärlek i regnbågens alla färger. Och du kan nu tänka på en person, personer eller djur som du älskar och som du också vill ska ta del av denna vackra regnbågens helande färger. Visualisera nu hur personerna finns framför dig.
och änglarna omsluter nu dessa med regnbågens helande färg. Sträck nu bak dina axlar. För när du gör det så öppnar du upp ditt hjärtchakra ännu mer. Ännu mer för att kunna ta del av den rena villkorslösa kärleken. Och runt om oss nu så kommer 222 delfiner. De här 222 delfinerna simmar nu runt om oss. Runt om vår Gaia, runt om oss. Och fyller oss med ren kunskap och visdom och ren kärlek. Tacka nu tyst i ditt sinne, änglar, uppstigna mästare, Sirius, evighetssymbolen, för att hjälpt jorden, för att hjälpt oss att höja vår energifrekvens. Och den här övningen kan du göra hur många gånger som du bara vill. För det hjälper oss tillsammans att höja jordens energifrekvens och renhet.